Let's go down to the tennis court and talk it up like Bubble Up Project 17 är ett racket som jag sett världsåttan Dominic Thiem spela med under de senaste tävlingarna. Det är ett racket ifrån Bubble Up som de vill vara lite mystiska med, lite hemlighetsfulla. Vi vet faktiskt inte idag om det är en helt ny racketserie, om det är en efterföljare på en tidigare racketserie från Bubble Up eller om det är ett racket som de har tagit fram tillsammans med Dominic Thiem då, för att passa just hans spelstil. Vi vet även att designen kommer inte se ut som det gör just nu på den här prototypen, utan det kommer avslöjas då serien släpps eller om det bara då är en racketmodell här i höst. Då jag provspelade racket så tycker jag att det var väldigt, väldigt skönt. Vi strängade upp det med Solinco Hyper G som gjorde att den erbjöd en väldigt härlig spin på bollen skulle jag säga. Det är 16-19 mönster och en 98 square in, så mycket har man fått reda på. Ganska bred ramprofil ändå för att vara ett 98 square in racket. Så att väldigt härlig faktiskt kombination av kontroll och fart i racketen. Vi får se lite hur de övriga spelen ser ut på racket då det släpps här i höst. Det ska bli jätteintressant att se om det är en helt ny serie eller bara ett racket. Så vi återkommer med information så snart vi vet.